Ja, då är det dags för Imagine 2020, tänkte ni där ute. Men det är det inte. Ja, det är det faktiskt. Imagine 2020 blev ju lite, det blir lite konstigt det här med corona och covid-19 och allt vad det heter. Vi tänkte så här, ja, men då gör vi likt suffragetterna en gång i tiden. Vi kämpar mot det här, vi försöker hitta på lösningar så att vi kan göra Imagine. Och då gör vi det så här fint. Det är en tv-studio, fantastiska artister som ställer upp och ja, ni lyssnar och tittar där ute. Jag står med Malika, dagens, eller den deltagaren som ska vara med nu. Malika, du är från? Karlskrona. Vad härligt att höra. Och du ska spela en, eller sjunga en låt som du har varit med och gjort och sådär. Berätta om låten. Vad är det? Ja, det är en svarsversion till New Kids låt som handlar om att hans tjej har lämnat honom då. Och vi har gjort versionen till varför tjejen lämnade honom. Aha, så ni har liksom svarat där på den. Vad häftigt. Ja, precis. Vad häftigt. Är du taggad? Jättetaggad. Ja, vad härligt. Det ska bli så kul att höra det, Malika. Vad är ironin av att jag trodde att du var den rätta? Sen jag lämnat dig har jag hittat den jag var menad att träffa. Och jag vet att ditt hjärta fortfarande är krossat. Men torka dina tårar, för allt det vi hade är nu borta. Han får mig ligen redan och känna saker som jag aldrig någonsin känt förut. Har aldrig älskat förrän nu. För jag var trött på att vara under dina lockar. Hittar någon annan med saker som du saknar. För jag var trött på att vara under dina lockar. Hittar någon annan med saker som du saknar. Du borde kasta ut allt du har kvar. Och jag vet att du bara har dem för. Du tror jag kommer tillbaka som no. För han får mig imponera. Hur jag älskar världen när jag är med han. Han ger mig så fina namn. Jag var trött på.